Ja, det var 18 här utanför Klinte, vid järnvägstunneln vid Muskuddens örlogsbas. Det ser ut som en tågvagn har spårat ur rakt ovanför vägen. En hel container blockerar vägen, den måste ha kommit från Muskudden. Det är något som rör sig där framme, jag och Sandberg tar en titt. Vi får hoppas att det inte är som på film, där det sista ni hör är någon som... Oj, helvete!